Då kör vi. Så jag tillhör ju faktiskt en av de där få hamsterborna som aldrig har badat här i Filipsand. Jag har ju inte varit där lika länge som Johan Hallberg, det känner jag ju villigt. Men jag har varit där ganska många år, när man har bestämt sådär, typ 35, lite mer kanske. Ja, oh, hej, det är Elisabeth. Ja. Vad gör ni? Ja, oh, men det är bra. Du, kom ut till mig på terrasserna, på verandan här, så ska jag visa en grej. Vi har ju gäster här ikväll och det kan ju hända att de vill gå ut här och titta ut. Och det är inte så kul med de där, jag vet inte vad det är för pallar som står där nere. Ser ni det som ligger bakom den? Om man tänker på alla gamla badhus som fanns i Sverige på, alltså i början på seklet, och där man gick någonstans för att bli badad i tångbad eller vad det nu. Alltså det är nästan samma sak idag. Bakgrunden är ju då en fotograf, hovfotograf Hallberg i Halmstad, som ju räknas som initiativtagare. Och sen så etablerar då Hallberg som en drivande person den här restaurangen som kommer mitt under brinnande krig. Uppe på klippan, vacker utsikt. Vi hade ju båtar som gick från stan till Tylösand och lade till vid Tjuvahålan. Sen byggde man ju ett jättevackert funkishotell här. Men så brinner på början av 50-talet och fördärvas. Det var en jättebrand, alltså det var ett hotell som brann ner. Behöver du hjälp? De är lite... Vi ska se, jag tror så här. Nu är inte jag så proffs på detta, men så någonting. Vi går med Björn Nordstrand på hans hotell. Han äger Hotell Tylösand nämligen, ihop med Per Gessle. Björn Nordstrand är också en man från det gamla etablissemanget, de där med kritstegsrandigt. Senast var han chef för TV4 som han lämnade med en ansenlig förmögenhet. Så jag beslöt mig för att sluta. Sålde aktieoptionerna och pendlade väldigt mycket mellan Stockholm och Hamst. Då kom jag att sitta jämt en gammal kompis, Urban Jansson, som då var chef för Ratos som ägde Scandic Hotel. Är du inte intresserad av att köpa hotell till Tylösand? Frågade om jag vill ha en kompanjon. Så det vill jag inte. Och då säger han att det är Per Gessle. Jag är ingen entreprenör på det sättet, så att jag liksom överhuvudtaget reflekterat att äga eller starta företag och sånt. Det är inte riktigt min grej. Jag har alltid velat hålla på med musik och skriva låtar. Så att vi snubblade på det här när det här var till salu. Eller jag snubblade på det. Björn är lite annat, av ett annat skrot och korn. Men jag hamnade liksom på en lite bananskal in i detta. Med tanke på min mediebakgrund så förstod jag direkt att det här skulle ju vara oerhört bra för hotellet medialt sett. Så. På pappret så låter det som en ganska klockren idé att ha någonting som har en så stor värde för Halmstad. Och jag har alltid värnat för Halmstad. Så att det kändes ju helt rätt. Björn Nordstrand hade jag aldrig träffat. Jag trodde han var hockeytränare i Halmstad hockeyklubb. Så som jag uppfattat det så har ju Halmstadbornas inställning till Björn och Per varit väldigt positiv. Jag är jättestolt över vad vi har lyckats åstadkomma, för det var inte så himla coolt när vi tog över det faktiskt. Det var ett tillfälle som man fick, man kanske får en gång i livet. Och med lite tur och timing och talang så har vi lyckats styra skeppet åt rätt håll. Det var en 50-tals sommarrestaurang som hade lappats och lagats som de tar över och utvecklat till ett förstklassigt hotell. Jag insåg ju dock ganska snabbt att det blev väldigt mycket synonymt med mig i det här hotellet. Så att jag kände ju direkt att jag kanske borde ta lite mer plats och visa lite mer intresse till att börja med. Per har ju lite annorlunda tänk än vad jag har, så att säga, och vi kompletterar varandra väldigt bra. Dessutom har han ju då Åsa som ju är fantastisk på inredning och design och liknande. Va? Och hon har ju betytt oerhört mycket i hur det ser ut idag. Va? Det här är ju liksom västkustens pärla på något sätt. Ja, det har ju blivit rätt bra faktiskt, det kan man ju inte säga annat. Du, kan inte du rätta till de här så lite så att... Jo, jättebra. Och... Nu är vi på Titus balkong. Vi tittar på Solgården
och vi tittar på havet och det här är ju härlig miljö. Ja, frågan är vad som inte brukar hända här, men här händer mycket. Framförallt på sommaren då när vi har bygger vi en stor scen här och vi har ju after beach varje eftermiddag faktiskt. Massor med trevliga band och ja, det brukar vara hur mycket folk som helst. Under förutsättning att det är bra väder, men det är ju nästan jämnt här i Tylösand. Men alltså, det har ju varit vissa milstolpar på After Beach. Kan säga först när vi tog hit After Beachen och med bortalaget och alltihopa det här. Och sen Apokalyps naturligtvis. Det blev någonting helt nytt. Och det var faktiskt första gången jag jobbade ihop med långhåriga musiker, kommer jag ihåg. Alltså de gjorde lite det som föll dem in. Och det var ju, alltså som ansvarig var det ju rätt läbbigt kan jag ju säga. För vi en av killarna han svalde guldfisk varje dag. Jag vet inte var han fick den från, jag vill inte veta det heller. Men han gjorde det i alla fall och de satte ju lite after beachen. Och nu i modern tid så är det ju du och jag. Det här är ju det största sånt här ställe som finns i Sverige. Det finns inget ställe som kan ta 3000 personer på en after beach. Det är liksom unheard of. Och inte bara ha det en gång på sommaren, utan ha det i stort sett dagligen under hela somrarna, vilket det är. Ja, det är fantastiskt. De har varit här så många år nu och de hittar på hyss hela tiden och tokigheter. Och vid ett tillfälle så en av killarna kom åka i en linbana här uppifrån och ner. Det höll på att sluta inte så bra, men det gjorde det i alla fall och publiken var ju förtjust. När det är som mest och alltihopa stämmer så är vi, då är det över 2000 personer här och man vill verkligen komma in. De här få veckorna så vi säljer över 100 000 öl, över 40 000 cider. Hela Leifs är ju full av gässle, gyllene tider och sätt grejer. Men det här är kanske det som gästerna gillar mest. Refuseringsbrev. Ni vet förr som man skickar in kassetter till olika förlag och så vidare. Och så Per han sparar på massa grejer. Det tycker vi är jättekul för nu kan ju våra gäster och alla fans njuta av de här refuseringsbreven. Och är det så dessutom att Per kommer förbi, ja men då blir de så lyckliga. Då gråter de. Leifs Lounge, namnet, kommer ju ifrån den här lilla huvudfotingen som jag alltid har ritat. Som heter Leif. Det kommer från när jag gick på gymnasiet i parallellklass med Mats Persson. Vi startade Gyllene Tider ihop. Vi lämnade alltid meddelande i varandras skåp sådär, och jag undertecknade alltid mina brev med den här lilla gubben. Och han heter Leif. Så när vi skulle döpa den här nattklubben så blev det Leifs Lounge. Hallå allihopa! Är ni laddade nu? Ja, absolut. Ska ni vara uppe? Ja. Hur många är det där? Det är ju gånger när vi har 1000 gäster i samma sällskap. Och då får man hitta en typ av meny som passar för det. Sen kanske man har en 4 eller en 8, då kan man göra på ett annat sätt. Alltså man förstår ju också hur mycket det går åt här, hur mycket råvaror. Jag kan säga förra året på året så att säga, så gjorde vi av med, jag tror det var 135 000 ägg. 28 000 kilo apelsiner. 10 000 kilo bananer. Alltså det är enorma kvantiteter som går in här och allting måste vara hög kvalitet på. Tylösand blev ju en exklusiv samlingspunkt, ska man komma ihåg, ganska tidigt. Folk klädde ju upp sig och det var ju mycket stockholmare, smålänningar som kom ner och det var ofta smoking och grejer. Och det drar väl med sig även den folkliga delen. Tylösand har ju alltid egentligen bestått av en societetsdel och en folklig del. Här vid restaurangen och villen omkring är ju själva societetsdelen. Mina svärföräldrar satt ofta utanför på kvällarna och tittade när det fina folket gick in så att säga. Jag var aldrig med på den tiden. Jag satt möjligen i baren och drack Cuba Libre. Sen tror jag det finns en jätteviktig faktor när det gäller Tylösand och den heter Prins Bertil. Som ju får utav hallänningar ett sommarhus här i början av 50-talet. Jag tror prins Bertil har varit jätteviktig för Tylösands anseende så att säga och varumärke. Det här, det är ju så många, många stadier här hotellet har passerat. Vi har byggt om väldigt mycket, nästan varje år bygger vi om någonting. Och det har ju varit stora grejer, spat och stora huset mot havet här och grejen med att driva ett hotell på den här nivån, att det får aldrig stå still. Det måste alltid vara fyllt av överraskningar så att publiken inte
nu pratar jag som en artist så publiken inte tröttnar. Alltså vi var ju väldigt nära att stänga på helgerna. Det var så lite gäster, helger i februari, men det var inte riktigt vår grej. Det stora klivet för oss, det var att bygga på den här våningen. Vi tog bort det här gymmet i källaren. Nu är det gym där du kan titta på havet. Och det är klart att vi har varit ute i världen och studerat hur man gör och vi ville ta in nya trender. Men vi ville ändå att det skulle vara ett skandinaviskt spa och att det skulle vara väldigt mycket vi. Här låg alltså en länga. Det kändes som ett korthus med 70 rum. Ingen gillade på slutet i alla fall. Så då beslöt vi oss för att riva det. Och vi skulle bygga samma antal rum och det var ju då 3 våningar. Nu blev det 5 våningar och mycket bredare för att alla rummen är så stora här. Och som vanligt var det bråttom. Därför att jag hade satt tidplanen och det kan man göra när man är okunnig. Och vi kunde faktiskt öppna den dagen vi hade sagt, men det var ju vissa detaljer som saknades. Ni vet hur ljust det är här i maj och det fanns inga gardiner. Snabbt så köpte jag upp alla såna här masker och de sista fick jag från Buttericks tror jag. Den här tavlan tycker jag är så fantastisk. Det är en triptyk. Den heter Borgerlig bakgrund och det är ett verk av Peter Dahl. Jag tycker om att stå och titta på den här uppifrån. Man kan alltid se nya saker i den. Vi skulle köpa en skulptur till vår trädgård och för att få loss den här skulpturen så var jag tvungen att köpa ett helt galleri. För det hade gått i konkurs nämligen, så det var från konkursbot. Och då tänkte jag, vad ska jag göra med 1400 andra konstverk som jag inte ville ha? Och så kom Lasse Nordin in i bilden och tillsammans, han och jag och en tredje kille som var min ekonomiska rådgivare på den tiden, Janne Beime, vi tre blev Tres Hombres. Vi är Sveriges största galleri och här finns ungefär 450 verk tror jag. Och överallt i alla korridorer, konferensutrymmen, restauranger, överallt så hänger konst. Och nu är det ju väldigt mycket fotokonst. Vi har ju Terry O'Neill, Watson, hej välkommen! Watson, Dilts, ja det finns mycket, mycket, mycket av den fotokonsten som är stor i världen idag. Så. Det här är väl roligt. Det här var en annons från 60-talet. Jag tror att den gick i Hallandsposten. Nattklubb, show, topporkestrar, striptease och kasino. De hade ju alltså ett brett folkligt utbud, om jag uttrycker det på det viset. Och då hade de ofta dans till, alltså en riktig dansorkester. Och så hade de ofta något show eller någon trollerikonstnär eller något sånt. Så hade de striptease som det tredje benet att stå på för att locka folk. Och det är alltså ja, 3, 4, 5 år på 60-talet där det är standardutbudet på natti-natti. Åh, det måste vara på hela tiden. Åh, hur ser det ut här då? Inte så kul kanske. Fixa till lite. Alltså det fanns ju när vi byggde det här lite olika idéer om vad man skulle göra på toppfloor så att säga. Och jag tror att det till och med diskuterades någon gång i början att det här kanske skulle kunna bli några lägenheter och att ja, ägarna hade nog lite olika funderingar. Då fanns också tanken att vi skulle kunna reservera övervåningen och så där vi sitter nu till 2 spritor, inte per, inte mer. Men att vi skulle bo där, det vet jag inte, men det hade ju varit jävligt kul att ha haft ännu större sviter såklart. Tanken var god. Sen tror jag inte personalen skulle vilja ha mig här och hända då springa. Varför inte Lisa?